Lars, du ska läsa lite ur Bengt Grives Resor med mål. Vad är det du har tänkt läsa för oss? Ja, jag tänker läsa ett urval ur kapitlet Svenssons sista potatis, där han kurserar kring den svenska potatisen helt enkelt. Tack. Jag börjar väl då. Baklänges dans. Alingsås ligger vid järnvägen Göteborg-Stockholm. En gång för länge sedan dristade jag mig till att under ett besök i folkparken där städes kalla Alingsås för Göteborgs Södertälje. Det blev en het potatis. Det var inte ett dugg roligt. Jag fick dansa baklänges och sidsteppa en hel kilometer ner mot järnvägsstationen. Ett par timmar senare passerade jag Södertälje och försökte förgäves roa tågkonduktören genom att säga att vi just ankommit till Stockholms Alingsås. Säg sill, snaps och nypotatis, och Svensson dräglar som en boxer. Visst hör gräslök, gräddfil och kanske lite knäckebröd till, men det är under alla omständigheter nypotatisen som spelar huvudrollen i denna ljuvliga smaksensation. Och med nypotatis menas förstås färsk svensk sådan. Vi betackar oss för den som importeras från Kanarieöarna eller norra Italien. Den kommer visserligen tidigare än vår egen, men det är ju inte riktig potatis. Den har en fadd smak och inte värd en sillbit och absolut inte en sup. Men hur bär vi oss egentligen åt för att propagera för denna utmärkta och värdefulla knöl? Läser man svensk kostkunskap får man via diagram reda på hur näringsrika dessa uppsvällda underjordiska rotdelar är och smak, svensk matpotatiskontroll inom parentes, gör ständiga stickprov och delger oss sina kvalitetsbedömningar. Här kan man finna korrekta och nyttiga upplysningar, men man spanar förgäves efter avvikelser, undantag eller det slags blomsterspråk som kan få en svensk grovjobbare att någon lördag föredra en pava vin framför ett kvarter vodka. Potatis ska vara lika roligt som det är viktigt och gott.